Bra! Fortsätt nu med benen. Nu nog sätet. Sätet också. Håll i handen. Håll i, håll i, håll i, håll i, håll i. Håll i, rid hela svängen. Mata på, mata på, mata på, mata på. Håll i, håll i, håll i, håll i. Just ja. Sträck upp dig. Håll i. Håll om. Mata med sätet. Galoppera. Håll galoppen. Sitt på rumpan. Håll i, håll i, håll i, håll i. Bra. Fortsätt rid. Ben halvhalt. Och så rumpan ner i sadeln. Rid, rid, rid. Där ja. Rid för galoppet. Fortsätt. Håll i fötterna. Rid galopp bak. Så ja, håll om. Rid. Håll i. Bra, och så vattnet.